plugga. Hej upp den så mycket dina öron börjar ryka. Aina de är bakom dig, din bil har fått en skugga. Jo, hej volymen, du hör inte när de visslar. Det är ljudet från polisen. Back inte bak, du hör inte blå ljusen. Kör bara 50 i timmen, kan inte åka dit län. Stoppar dig ändå, svänggraste vid höghusen. Åh, Håkan stoppar, säg mig, vad är dealen? Han bara, du har värsta fina bilen. Väldigt värdefull, har du på bro från Sydien. Äger du en kiosk eller var det efterbliven för? Du kan inte lura oss. Nej, nu vet jag, du kör svart taxi, extra jobb. Sänk din radio innan jag kallar på backup. Sockertopp, jag sänker åt dig för du för mycket hiphop. Hej, jag får limen så högt att det blir äckligt. Är du Delilo? Rör inte mysteriet.